Hon dömdes till fängelse för det brutala mordet på sin egna mamma. Men bakom handlingen så avslöjades en livstid av misshandel och manipulation. Gypsy Rose tvingades att leva i en rullstol, äta mediciner och agera som att hon var svårt sjuk trots att hon var frisk på grund av hennes mamma. Och i torsdags så släpptes Gypsy Rose fri efter att ha avtjänat sitt straff. På TikTok så cirkulerar videos där folk visar sitt stöd för Gypsy Rose.